sig till Oslo-regionen. Helt precis vad som har skett, det är osäkert. Mamma är död. Så vaknade du igen. Och vad betyder det? Jag vet inte. Din. Du må ikke holde så hardt. Nå må du slippe. Eva, slutt! Jeg elsker deg. Bare si du vil, eller ikke. Pappa! Jeg elsker deg. Bare si du vil, eller ikke.